Plot? Ett. Två. Kör! Där är så fältet iväg. Snabb utloppets favorit nummer 4, Sibor. Vi hade tappstart på nummer 7, Lill Alfred. Andra häst nummer 1, Xenon Gell. Första häst i andra spår nummer 3, Solglimten. Vi hade galopp kort efter start på 5, Vikfaxen. Men där framme alltså loppets favorit nummer 4, Sibor. Bra start från tillägg nummer 9, Juliblixten, och Jessica Nilsson som redan nu är framme som tvåa i ryggen på ledande nummer 4, Sibor. Sibor i sin tur är på väg till 500 meters passering, något som sker där 500 meter efter 1.32,4. Vi har fältet med 1500 meter kvar till mål i Tyresvartens Montelopp, PDR Djurtransport Aktiebolag i ledningen alltså, nummer 4, Sibor. Ryggledaren nummer 9, Juliblixten. Uppe som trea, första häst i andra spår, nummer 8, Laxfax. I ryggen på Laxfax nummer 7, Lill Alfred. Lill Alfred kryper ner i tredje invändigt. Andra utvändet istället till 3, Solglimten. Under tiden är ledande Sibor på väg till passering 1000 meter. 1000 meter passeras på 1.30,4. På väg ut på avslutningsvarvet i ledningen nummer 4, Sibor, utvändigt 8, Laxfax. Ryggledaren 9, Juliblixten, tredje invändigt 7, Lill Alfred. Andra utvändigt 3, Solglimten. Lucka ner till övriga. Som sexa har vi 1, Xenon Gell. På väg ut på bortre långsidan för sista gången i ledningen alltså 4, Sibor. Som andra häst har vi 8, Laxfax. Som trea nummer 3, Solglimten. Första häst i andra spår nu 7, Lill Alfred. Juliblixten med som femma. Men där framme alltjämt nummer 4, Sibor, och Lena Fritz som leder med en par längder nu. Ny andra häst nummer 7, Lilla Alfred. På tredje plats har vi 8, Laxfax. Men där framme alltså Sibor i en ledning med 2-3 längder före nummer 7, Lilla Alfred. Så ser det ut när ekipagen svänger in på upploppet i ledningen 4, Sibor. Där bakom 7, Lill Alfred. Sibor, Lill Alfred som tvåa. Som trea en bit ner, nummer 3, Solglimten. Det är alltjämt nummer 3, nummer 4, Sibor, som håller en par tre längders ledning före nummer 7, Lill Alfred. Det blir 4, Sibor. 7, Lill Alfred. 3, Solglimten där bakom.
Så har vi klart med den preliminära segraren här i kvällens första lopp, Tyresvärtens Montelopp, PDR Djurtransport AB. Och den preliminära segraren är nummer 4, Sibor. Sibor är uppfödd av Gunnar Gabrielsson ifrån Oviken, äger det gör Stall Lapello handelsbolag med flera. Tränar gör Danneros Per Arne Lindström. På ryggen ikväll Lena Fritz. Segertiden på Sibor 29,3. Och att jag säger preliminär, det är för att när det handlar om Monté så ska ryttarna väga ut efter loppet innan det definitiva resultatet fastställs. Ja, precis så är det. Brukar det vara något problem för din del, Lena? Först och främst stort grattis. Ja, men tusen tack. Ja, vi pratar här om in- och utvägning och det där. Ska vi förklara kanske vad det handlar om? Nej, men efter mål, ja, efter loppet så ska man ju väga sig och då gäller det att väga över 65 kilo. Annars blir man diskad. Exakt, så är det. Och om man är lättare då, hur råder man bot på det? Ja, men då får man lasta på lite vikter, någon hjälppad eller någon blyvikter. Så är det. Du, Sibor, han var pigg. Du hade lite att jobba med. Ja, nej, men han var lite stressad. Det gick lite långsamt i volten och det var väl lite fel i första starten där. Och då var han stressad när de andra han stickade iväg. Så att, då hade jag inte så mycket att säga till honom. Nej, det såg nästan lite farligt ut. Ja, det bara väg en liten bit, men han hejdas ju. Och sen gick det ju jättebra i loppet. Där var det ju aldrig några problem. Vad är det som utmärker en bra montéhäst? Ja, men framförallt så ska man ju bära upp ryttaren. Vara travsäker och stabil. Och kanske lite också i psyket att de klarar av att vara nära andra hästar. För man kommer ju lite närmare när man tar vagnen på. Men det är kul det här. Ja, det här är verkligen speciellt när det går så här bra. Är det du, hur många segrar har du blivit för dig i år? Jag har ingen koll. 7 kanske eller 6? Ja, jag har inte koll själv så att du säger 67 då. Ja, 6 eller 7, 7 tror jag det. Ja, precis. Vad gillar du det här med bara kallblod då hela tävlingsdagen? Nej, men det är väl jätteroligt. Kul att de får lite uppmärksamhet också. Och framförallt att de har lagt Montelopp också såklart. Så är det. Stort grattis, Lena. Tusen tack. Dannerotravet har hon som hemmabana glada. Lena Fritz, hon har inlett den här tävlingskvällen. Vilket väder vi har fått. Det är ju helt fantastiskt. Det är ju synd bara att det inte är en par tusen pers till här. Men det är ju som det är. Hon har inlett i alla fall. Det var jättekul också att se defileringen där. Gamle Tyre i Svarten som var i ett formidabelt skick. Han ledde ju defileringen till sitt lopp. Vann det här loppet, om det nu inte är något krångel med utvägningen då, Lena Fritz med 4, Sibor. Och i det här loppet är det hederspris till segrande hästs ägare, vilket är en travsele från Valsten. Det är också hederspris till segrande hästsryttare, tränare och hästskötare samt ett hederstecke till segrande häst som i det här fallet då är Sibor nummer 4. Vi säger segerdefilering lopp 1, nummer 4, Sibor Lena Fritz.